nämner aldrig att vi har på något sätt med varandra att göra, va? Förutom en god ton, va? Absolut. Damn, Vlado! Nu kommer han. Oh! Det höll på att bli riktigt nice det där ju. Han var ju skitnära helikoptern. Ja, inga problem. Oj, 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 oj. One soldier older, så blir det soldier. Ja, och Greta framme där, ja. Och Greta här, ja. Jag tror du får bromsa! Wow! Det är som att man mår. Och du är iväg med din jävla bagagekompis här och går fan dränkt dig i någon jävla å eller någonting. Lilla jävla... Au! Aj! Vad fan är... Nej, sluta upp! Ni... Ni båda slutar upp! Nej! Så du vill så säger han, ska jag bara säga... Vänta, Mattias! Ja, hej Svea. Åh, piss med daddy. Vad i hel... Vad i helvete? Var det där? Vad i helvete? Jag har en idé när vi märker att gå åt helvete. Vadå? Fortsätt köra bara rakt fram. Lita på mig. Okej, nu försöker jag. Nice! Funkar det, kom? Ja, som fan! Say hello to my little friend! Du inte körde på dem alltså, fucking så. Oj. Bara plocka stolpar och grej. Ja, jag är bara stanna. Ja, det var ju pondus i det här. Ja, men jag är fan inte stanna. På humör för någon pondus idag. Nej, men jag löser det här med pondus. Jag vet hur man gör när man är polis, vänta. Stanna. Förlåt. Stanna. Jaha. Vad fan hände nyss? Jag sa ju det. Hallå? Jävlar vilken pondus. Alltså Jimmy, stanna här nu, gurglande jävel. I det här området springa. Vad
Banan Marock som flög förbi er. Är du redo, Ben? Ge mig din jävla telefon. Ge fan den här viking! Ge den här viking! Jag är på väg till Knivsta för helvete! Ge fan min mobil! Lägg på nu! Han får in höger krok! Jag får se illa ut! Illa! Hur de är då till Deeds egentligen, va? Du har ingen jävla aning. Reparera motorcyklar och... Via Fast 4 Years Big POG. Va? Men alltså, vad... Men alltså... En gång till, han står där. Dö! Men ska det vara så jävla svårt att dö? Alltså... Lugn. Stanna.